Let's go, Helix, Helix. Oh. 2021 Helix after 2 years of waiting. Woohoo! Hallå Petrus. Här får jag vara framför dig, Fili? Jag ska knocka med Petrus. Okej, ja. Ja, tack. Får jag gå fram, tack. Mm. Och så kan vi bak. Jag kan inte tro på att vi går igen kraft. Man blir yr alltså. Det är sjukt. Vinnade ut. What the fuck? Ja, det är ett test säkert. Det är ingen kö här ju. Det är bara expresspass. Eller virtuell alltså. Det är stängt här. Close. Helix guys, do you see this? Do you see this? Really she's standing next to Helix. Petrus, i hand. Du ser hur arg han ser ut eller? Han är värre än Andreas. Andreas är ju glad. Okej nu. När den där rör på sig, då åker den, eller hur? Ja, det betyder grindarna stängs upp. Aha, just det. Nu, eller? Jag hörde något. Satch. Vad coolt att han ligger här uppe ändå. Så man kan se hur det gitar. Nu. Ja, eller hur? Jag säger ju det till dig. Man blir lite... Ja, man blir så här, oh my god, jag åker. Och man ser ju det på Helix. Tågen ska studsa. Ska jag sitta i tåget sen? Jag stoppar den. Thank you.
snabbt det går. Äntligen. Men det här finns, det är corona säkerhetsstaket här, kolla. Wow, smart. Yeah. Men det känns som ett fängelse. Let's go. Vi ska se tågen nu. Alltså, ni börjar närma sig här. Oh my god. Vi vill se, oh my god. Ja, vi får välja var vi ska sitta, antar jag. Ja, vi får välja. Det är läskigt att de pratar. Men hey, hey. Jag kommer ramla. Hallå, klar, hey. Alltså, man måste ta det, för det är ledigt här då. Man måste ha ledigt, alltså, man får inte vänta där. Nej, jo. Nej, jo, man måste ha ledigt, jo. Är du säker? Jag tror det. Nej. Men nej. Väldigt. Anna, ska vi stå flera där framme nu? Nej, vänta, jag har ingen där, så måste ta det. Åh, musiken! Åh, oh, det är han som tog ditt band, han som tog ditt kort, han har tagit. Vad är det? Alltså, de flesta i KC utan han, Filip. Ja. Daniel, han som var med uppe i Jönland, han som spelade nästan kritiskt kort. Han är här, han är kvar, fan. Men han är klassisk, men han är inte så snäll. Han har fast tid, han har varit Helix operator sen de öppnade. Ja, jag vet. Jag såg det på pressvisningen. Jag tar en kips här där, vad gör de? Nej, de kontrollerar bara. Det var ingen, det är han som var på Agnevövare, det är han här nu. Är det han? Jaha, där, han är Ed Sheeran, ja, Ed Sheeran. Jag kan honom för Ed Sheeran, alltså. Ed Sheeran. Ja, han likar skitmycket. Säger de? Nu åker den. Yes. Man filmar ju. Så bra. Ja. Jag åker det på här. Hoppas vi tar fram. Om man alla går fram ju. Jo, man får välja. Verkar det som. Nej, hallå. Alltså, man säger vad man ska. Är det sant? Han sa så. Vänta. Yes! Ja, men fan! Jag kör... Du kan ta längst bak eller bakom oss, eller i mitten, jag vet inte. Dra ner bygeln och knäpp längst fram, eller ska? Tack. Please pull down the safety bar and buckle your seatbelts. Ja, vi tar fram oss och tar bara vad du vill då. Green Boat Ray Helix. Daniel, du har en uppgift. Springa ner i kafferna 2. Folk går upp för våra personaltrappa hela tiden. Det är nog en grind som står öppen där. Alltså, skjuta efter de gamla personalen, alltså. Jag får de här minnena, alltså. Kan man märka att de har upprättat till tvärlänge? Ja, det var så konstigt. Ja, jag märker att alla måste ha mask på personalen. Det var ju fan så att vi fick stå längst fram. Ja, oh my god. Jag sitter vänster, jag sitter vänster. Okej. Okay. Jag tror att vi ska sitta på. Här får man ju ha skor. 3. Ja. Alla bilar kommer att öppnas, men vi öppnar dem några i taget för att inte orsaka trängsel. Vi fick längst fram, alltså. Ja, vi fick längst fram. Oh, alltså, jag var ju fan rädd eller nervös. 2, 4, 8, 7, men ingen stress.
Ja. Det gör vi. Oh my god. Jag saknar mina restraints. Så jag kommer inte att känna slarm på den. Tre. Fem, två måste uppsätta. Så, nu ser jag vägarna längst fram. Ja, första vagnen nere. Ja, tack så mycket. Med fyra, andra vagnen nere. Oh my god. Helix. Oh my god, det är inte sant. Okej, nu ska vi lägga ner här så. Nu kör vi, Helix.